För de som inte känner till originalet så är Metal Gear Solid 3 Snake Eater ett smygspel som utspelar sig 1964 under det kalla kriget. Du spelar som Naked Snake, en agent som skickas djupt in i en djungel i det forna Sovjetunionen för att stoppa en före detta mentor från att starta ett globalt kärnvapenskrig. Delta är en totalombyggnad. Konami har skapat spelet på nytt från grunden med den moderna Unreal Engine 5. Allt från karaktärsmodeller och miljöer till belysning och effekter har fått en massiv uppdatering. Man har behållit den klassiska handlingen och röstskådespelet, men hela den visuella presentationen är sprillans ny. Det här är ett av de mest grafiskt imponerande spelen vi har sett på länge. Och det fångar den mörka och klaustrofobiska känslan av att befinna sig i en djungel perfekt. Men hur känns Delta att spela? I grunden är det fortfarande samma Snake Eater vi älskar. Smygandet är fortfarande spelets själ. Och det taktiska upplägget där du måste kamouflera dig för att undvika upptäckt är lika tillfredsställande idag som det var 2004. Men Konami har också implementerat några viktiga förändringar. Den största är kontrollschemat. Delta har ett modernt kontrollsystem som känns mer innovativt. Speciellt för spelare som är vana vid moderna tredjepersonsskjutare. Du har nu full kamerakontroll, vilket gör det mycket lättare att både navigera och planera dina attacker. Det här är en stor förbättring jämfört med det lite stela kamerasystemet från originalet. Det som verkligen gjorde Snake Eater till en klassiker var dess handling och oförglömliga bossar. Och här briljerar Delta. Historien, som är djupt rotad i kalla krigets spionage och lojalitet, är lika gripande som någonsin. Och nostalgikänslan kommer snabbt fram när jag ser de ikoniska karaktärerna som Snake och den tragiska men majestätiska The Boss. Alla karaktärer är så välskrivna och komplexa att de fortfarande håller måttet än idag. Strider mot bossar i alla Metal Gear-spel är legendariska, och Delta är inget undantag. Striden mot The End, där du jagar en prickskytt i en enorm djungel, är bara en av höjdpunkterna. De nya visuella effekterna och det förbättrade gameplayet gör dessa strider mer intensiva och visuellt fantastiska och suger in dig helt och hållet, mer nu än tidigare. Så, är Metal Gear Solid Delta Snake Eater värt att spela? Absolut. För det som aldrig har upplevt originalet är det här det perfekta sättet att dyka in i en fantastisk berättelse. Och samtidigt, för alla oss gamla fans, är det här en nostalgitripp som känns både helt ny och fräsch på samma gång. Delta respekterar originalets själ samtidigt som den moderniserar upplevelsen på ett intelligent sätt. Det är ett bevis på att en bra remake inte bara handlar om att lägga till snyggare grafik utan att också förbättra spelet utan att förlora det som gjorde det speciellt från första början. Om du älskar stealth-spel, spännande berättelser eller helt enkelt vill uppleva en bit av spelhistoria i modern tappning, då är Metal Gear Solid Delta ett spel du absolut inte får missa.